Hej och välkomna! Idag så ska vi prata lite mer om räntor och vi ska fokusera på det som kallas för reala och nominella räntor. Ska vi grotta ner oss lite i vad det är för någonting. Så på dagens agenda så ska vi först gå in och kolla på vad man menar med köpkraft. Alltså köpkraft så menar vi hur mycket varor kan jag egentligen få för en viss mängd pengar. För jag kanske inte egentligen är intresserad av om jag har 10 000 eller 100 000. För har jag 100 000 kronor så är inte det sådär jättemycket mer än 10 000 euro till exempel. För det är liksom olika värden på de här pengarna. Och det jag egentligen är intresserad av är hur mycket kan jag köpa med den mängd pengar jag har. Och när vi har gjort det, då ska vi kolla på hur pengar växer. Antingen så kan de växa i rena termer av pengar. Vi kallar det för nominellt. Eller så kan de växa i termer av köpkraft så att jag kanske får råd att köpa fler saker än vad jag hade nyss. Då pratar vi om reala räntor. Och till sist så ska vi kolla lite på skatt och inflation och hur skatten påverkar vad vi faktiskt kan göra med de pengar när vi har en tillväxt eller en avkastning. Så, vi ska börja med två inledande exempel som ska få försöka förklara skillnaden mellan tillväxt i pengar och tillväxt i köpkraft. Så att vi kan tänka oss att en anställd på kommunen 1990 fick en löneförhöjning på 9%. Ja, okej, det är ju trevligt så här. Då kanske man kan tänka sig att den här personen på kommunen tänkt så här. Ja, men med en så stor löneförhöjning, då kan jag köpa mycket, mycket mer i år. Eller snarare än tidigare år. Ja, okej, det låter ju rimligt. Man fick ändå 9% mer varje månad. Det är ganska mycket pengar, eller hur? Ja, eller man kanske ska sätta i relation till någonting. Inflationen 1990 var på 10,5%. Det betyder att i snitt så blev alla varor 10,5% dyrare. Okej, så att vi fick 9% mer pengar. Men allting kostar 10,5% mer, ungefär. Är det verkligen så att jag har råd att köpa mer då, eller har jag kanske råd att köpa mindre trots den här löneförhöjningen? Så att till synes stor löneförhöjning kanske inte är så stor om man kollar på vad som har hänt med prisnivån i samhället. Om vi istället kollar på 2012, då kan man tänka sig att samma anställd det här året fick en löneförhöjning på 1,1%. Det var lite inte jättebra finanser 2012 kanske, så att kommunen hade inte råd att höja så mycket. Ja, det känns det så här. Alltså, det är inte så kul. 1,1% är typ ingenting. Jag får liksom nästan inte mer pengar. Jag kan inte märka det. Så att, vad ska jag göra med det? Jag kan inte köpa mer. Okej, återigen. Vi börjar ha det här i ett perspektiv mot någonting så att vi kan jämföra med inflationen. Och vi kan säga att inflationen 2012 var på bara 0,9% i Sverige. Så att trots att den här löneförhöjningen var mycket, mycket mindre. 1,1% jämfört med 9% 1990. Så jämfört med hur mycket priserna ökade så blev man faktiskt rikare 2012. Men egentligen fattigare 1990. Trots att det var så pass mycket, mycket högre löneförhöjning 1990. Så på så sätt så är inflationen liksom viktig. Då ska vi ta och titta på hur man kan räkna ut det här. Hur mycket mer hade han råd att köpa vid de olika tillfällena? Så att då har vi en liten formel som ser ut så här. Man säger att 1 plus tillväxten i köpkraft, det som vi har här. Är lika med 1 plus tillväxten i dina pengar. Så att om jag får 10% mer pengar, ja då kan jag uppenbarligen köpa mer. Men sen så måste vi dela det med 1 plus inflationen. Så att om priset har gått upp, ja då har jag kanske inte råd att köpa mer. Så att vi måste liksom ta hänsyn till den här prisnivån. Och då kan man ju tänka sig något ganska enkelt exempel. Så att om vi börjar med det här exemplet från 1990. Då hade vi en inflation som var på 10%. Och vi hade en löneförhöjning som var på 9%. Okej, och då kan vi tänka oss en vara, kan till exempel säga att ett paket mjölk. Vi hittar på att en liter mjölk året innan kostade 5 kronor. Jag har inte så bra koll på om det stämmer eller inte. Men vi kan tänka oss att det är så. Och så kan vi tänka oss att den här lönen året innan. Så att lönen 1989. Kanske var på så att säga, 100 kronor. Det är inte helt realistiskt men ändå. Okej. Okay. Ja men då kan vi kolla. Så att 1989 så kunde den här killen köpa. Eller kvinnan för den delen. Då kunde man köpa. Jag hade 100 kronor att handla för och varje mjölkpaket kostade 5 kronor. Det innebär att han kunde köpa totalt 20 liter mjölk. Okej,
Ja, så då vet vi hur mycket man kunde köpa 1989. Sen så 1990 så fick han en löneförhöjning på 9%. Så att hur mycket fick han innan det året? Ja, okej. Okay. Då kan vi kolla. 1990. Då var lönen 100 gånger 1,09. Kom ihåg att man ska ta gånger 1, vilken löneförhöjning man nu har fått. Så han hade alltså 109 kronor att köpa mjölk för. Och samtidigt då som man har fått den här löneförhöjningen på 9% så har ju även priset på mjölk gått upp. Så att mjölk kostar 1995 gånger 1,105. Det här var ju då, inflationen här var 10,5%. Och det betyder att priset per liter mjölk var 5,525 kronor. Okej, nu är vi kanske inte hade halva ören även på 90-talet, men vi kan ju låtsas att de existerar, bara i vårt exempel. Så det här är då kronor per liter. Okej, hur mycket kunde han då köpa? Så att hans köpkraft under 1990, tar vi återigen hur mycket pengar han hade. Det var 109 kronor som var hans lön. Och så delar vi det på priset på mjölk som var 5,525. Kan vi slå in det på miniräknaren. Så får vi fram att han har råd att köpa totalt 19,73 liter mjölk. Så att trots att han hade en löneförändring på 9% så ser vi här att hans totala köpkraft i antal liter mjölk har faktiskt minskat från 20 till 19,73. Okej, då kan vi kolla med exakt hur mycket. Så minskningen kan vi få fram genom att vi tar det nya beloppet som är 19,73. Och så delar vi det på det gamla beloppet som då var 20. Och då får vi att det här blir 0,9864. Jag har det till 4 decimaler. Och det betyder alltså, det är samma sak som en minskning på 1,36%. Så det är hur mycket hans köpkraft har minskat. Okej, nu kanske det känns lite skumt här för att vi har inte använt den här formen som jag har skrivit upp här överhuvudtaget. Men vi skulle kunna pröva att bara stoppa in allting och se vad som händer. Så att om vi tar då den här biten. Så ska vi se att vi får fram precis samma sak som vi fick när vi nu räknade med antal mjölkpaket. Så vi hade en tillväxt i vår lön på 9%. Så det är det som vi skriver där uppe. 1 plus 0,09. Och så delar vi det på inflationen som var 1 plus 0,105. Parenteser här och parenteser här. Och slår vi in det här. Så kommer vi få se att det blir 0,98. Okej, jag fick visst inte plats här. Så att jag skriver lika med åt vänster istället. Så blir det här 0,9864. Och eftersom det här var då 1 plus tillväxten, från grafen 1, ska vi alltså ta minus 1 härifrån. Och då skulle vi få fram att vi har en minskning på 1,36%. Så att en hög tillväxt i lönen gör inte alltid att man blir rikare på så sätt att man kan köpa mer varor. I alla fall inte om inflationen är högre. Och jag kommer inte visa vad som gällde för 2012, men eftersom löneförhöjningen var högre än vad inflationen var så fick vi faktiskt en ökning i vår köpkraft. Okej, nu har jag pratat ganska mycket om mjölk och det är kul. Jag gillar mjölk, men det är också ett ganska bra exempel för det finns väldigt många producenter av mjölk i Sverige och i världen i övrigt. Så att man skulle kunna tänka sig att mjölkpriset är ganska stabilt över tiden. Ja, hur har det då sett ut då? Vi skulle kunna kolla på en graf från SCB. Okej, så då har vi här priset på mjölk så att vi har skalan 0 upp till 10 kronor. Och så kan vi se här att någon gång 1945 så var priset väldigt lågt, det var typ 0,20 öre. Och sen så har det gått upp extremt mycket här och vid 2005 så var det uppe i strax över 7 kronor. Ja, så det ser ju ut som att priset har stigit ganska kraftigt på mjölk och det har blivit mycket, mycket dyrare att köpa mjölk. Men vi har ju precis sett att det kanske egentligen bara handlar om att det är någon så här allmän inflation och att folk har fått högre löner så att för en vanlig person så kanske egentligen inte priset på mjölk relativt vad man har i lön har blivit så mycket dyrare. Och då kan man göra något som man kallar för att normalisera, att vi räknar om
mjölkpriset till en motsvarande år. Så att istället för att kolla på det faktiska kostnaden för mjölk så justerar vi ner priset för inflationen. Eller eventuellt att vi räknar om priset här 65 till. Om det bara hade stigit med inflationen till idag, vad hade det då varit? Så har vi den här övre grafen som visar om vi har gjort om det till 2006 års priser. Alltså det har ökat ifrån här 65 med inflationen till 2006. Så kan man jämföra, vad hade det då kostat idag? Och då ser man att ja, det har ju varierat lite grann, men det har ju knappast varit en sån här tydlig ökning som förut, utan priset har legat någonstans mellan typ 6 och 8 kronor. Och det var ungefär lika dyrt 1960, det vill säga här, som det var 1985. Och priset har i alla fall inte varierat så där fruktansvärt mycket. Så att så här mycket kan i alla fall inflationen påverka hur priserna ökar, och det är alltså en ganska kraftig ökning över tid på alla varor, inte bara på mjölk såklart. Men vad vi faktiskt betalar för mjölken, det var vad den här blåa linjen betydde. Så att, förlåt, den röda linjen. Så att här 1985, då betalade vi faktiskt 4 kronor och 30 öre kanske. Och 2005, då betalade vi lite drygt 7 kronor och lite mjölk. Så att det är vad vi faktiskt betalar. Och det kallar vi för det löpande priset, eller för mjölkens nominella belopp. Så att det här är då en av de termer som vi behöver kunna. Nominella belopp är alltså vad vi faktiskt betalar. Så lägger jag ut 5 kronor för att få den, okej, då är det ett nominellt belopp. Om jag nästa år lägger ut 10 kronor, ja men då är det det nominella beloppet. Så att nominellt belopp betyder alltså hur mycket pengar är det jag lägger ut. De jämförbara termerna som då ska motsvara något visst års köpkraftsbelopp. Det betyder då, det handlar om hur många liter mjölk får jag för 5 kronor idag. Okej, då ska jag ha ett belopp som ger mig lika mycket liter mjölk om något annat år. Och det här kallar man för reala belopp. Så att reala belopp, det behöver inte vara hur mycket man faktiskt lägger ut, utan det är en summa som är jämförbar med priserna i något specifikt år. Så att ett realt belopp måste alltid vara relativt ett visst årsprisindex. Så i vårt fall så satte vi 2006 som standarden, och då kunde vi se att priset på mjölk har varierat så här mycket, men det var inte riktigt lika mycket som de nominella beloppen. Och då skulle jag till exempel kunna säga att okej, men idag om jag skulle vilja resa jorden runt, så har jag kollat upp en resa. Den kostar 150 000 kronor. Okej. Men jag kanske inte kan genomföra resan idag, utan jag behöver spara pengar till någon i framtiden. Säg om 5 år. Och då tror jag att den resan kommer fortfarande kosta lika mycket mätt i köpkraft. Alltså typ om jag skulle betala i mjölkpaket istället för i pengar, om jag nu skulle gå med på det. Och då tror jag att det här priset kommer att öka med inflationen. Så att jag kanske behöver mer än 150 000. Men jag tror att det kommer samma värde. Det betyder att det kommer samma reala belopp då som dagens värde är 150 000. Och det är därför kan man använda reala belopp. Att man vill veta, har någonting ökat i pris relativt resten av marknaden, eller har det bara ökat i pris med inflationen? Okej, så då kan vi titta och se på lite exempel. När det är realt vi håller på att jobba med och när det är nominellt. Så vi kollar på det här exemplet. När vi sätter in 100 000 kronor på banken och vi får 10% ränta. Hur mycket har du efter 3 år? Okej, ja men det här har vi räknat på förut. Då räknade vi ut slutvärdet, och då gjorde man det genom att man tog beloppet som vi satte in idag, 100 000. Så tog man det gånger 1 plus räntan, räntan var 10%. Och så höjde man upp det i antalet år som man lät det sitta inne, det var i 3 år. Då fick vi den här ränta på ränta-effekten när det sitter inne längre. Och det här blir då 133 100 kronor. Okej, ja men det var ju ganska lätt och logiskt, det har vi gjort förut. Så att, sätter vi in pengar idag, och så låter de ligga där och växa med räntan, och sen så plockar vi ut pengar igen. Då är det 133 100 kronor. Okej. Men det här var ju en faktisk summa. Så att vi skulle verkligen plocka ut 133 100. Då betyder det att det här är ett nominellt belopp. Det är inte ett realt belopp. För att det är inte så att vi kan köpa saker som vi, med de pengarna som vi får ut, så kan vi inte köpa lika mycket som vi idag kan köpa med 133 100. För att priserna kanske har stigit, och det har vi inte tagit hänsyn till här. Utan här har vi bara räknat, okej, men hur mycket pengar har vi egentligen? Ja, nice, då vet vi det. Så det här är alltså ett nominellt belopp som vi räknat på. Jag kan ta ett annat exempel. Den här jorden runtresan som jag pratade om. Nu ser jag att det har försvunnit ett litet ord. Här ska det stå att vi vill resa jorden runt om 3 år. Idag kostar en resa som du tänkte 150 000 kronor. Om vi tror att priset på resan kommer att öka med inflationen, och inflationen förväntas då vara 2% per år.
Om banken ger oss 3% ränta och vi för tillfället struntar i skatt, hur mycket behöver vi då kunna sätta in för att kunna genomföra resan? Okej. Nu finns det minst två sätt att göra det här på. Vi ska faktiskt göra båda. Så att vi börjar med att kolla med att man räknar med vad som kallas för nominella termer. Vi vet att kostnaden idag är 150 000. Vi vet att den kommer att stiga, eller vi tror i alla fall att den kommer att stiga med inflationen. Ja, men då kan vi räkna ut hur mycket pengar vi behöver lägga ut om 3 år. Det kan ju inte vara så svårt liksom. Nej, så då gör vi det. Okej, så vi har kostnaden idag och vi har inflationen. Så inflationen betyder att priset går upp med 2% per år. Okej? Det betyder att år 1, om vi skulle genomföra den här resan, då skulle kostnaden vara 150 000 gånger 1 plus inflationen som var 2%. Ja, och så kan jag få fram en siffra. För år 2, då gör man på samma sätt. Så att man tar beloppet 150 000. Och så tar man gånger 1 plus inflationen, som är 2%. Och så tar man det upphöjt till 2. Men vi ska inte genomföra resan förrän om 3 år. Så då kollar vi år 3. Då har vi 150 000 gånger 1 plus inflationen på 2%. Och eftersom den ökar i 3 år så tar vi det upphöjt till 3. Det är precis som vilken annan ränteberäkning som helst. Och räknar vi ut det här så kan vi komma fram till att det kommer kosta 159 181 och 20 öre. Så 159 181 kronor och 20 öre kommer vi behöva punga ut med. Det är alltså det nominella beloppet som vi behöver lägga ut. Okej, men vi vet ju också hur mycket vi får i ränta av banken. Så då kan vi bara räkna ut ett nuvärde. Vi vet vad vi ska ha. Vi vet räntan som vi kommer växa med. Ja, men bra. Då vill vi veta hur mycket vi ska lägga ut idag och det gör vi genom att beräkna nuvärdet. Så bara för att påminna, när man har nuvärdet, då tog man hur mycket vi behöver, som kallas slutvärdet, delat på 1 plus räntan upphöjt i antalet år. Eventuellt kan man skriva den här som slutvärdet gånger 1 genom 1 plus räntan upphöjt i antalet år. De här två ekvationerna som står här och här är precis samma sak. För tar jag slutvärdet gånger 1, då kommer det bli bara slutvärdet. Okej, okay. Så att vi vet vad slutvärdet är. Det var 159 181,2. Så att idag, det nuvärdet som vi behöver sätta in på banken är 159 181,2 delat på 1 plus räntan som var 3% hos banken. Upphöjt i hur många år det får sitta på banken och det var 3 år. Så då kan vi få fram att idag så behöver vi sätta in 145 673 kronor. Och gör vi det så kommer det ha växt tillräckligt mycket för att vi ska ha råd att betala hela resan på 159 000 om 3 år. Okej, okay. Så det var det ena sättet. Det andra, det är att man istället kollar på den reala termerna, den reala kostnaden. För vi visste ju att, eller vi trodde att vi visste, att köpkraftsbeloppet om 3 år skulle vara precis samma som det var idag. Skulle motsvara i reala termer 150 000 kronor. Det betyder att vi ska ha en mängd pengar som gör att vi kan köpa lika mycket då som 150 000 kronor kan idag. Okej, men hur gör man då? Vi vet ju inte någon ränta för tillväxt i köpkraft, utan vi vet bara den nominella räntan som jag skrivit här. Och sen så vet vi inflationen. Ja, men vadå? Vi har ju redan kollat på det här. Vi kollade på hur man kunde räkna ut tillväxten i köpkraft när vi kollade på det första exemplet med löneförhöjningen. Och då sa vi att tillväxten i köpkraft, eller 1 plus tillväxten i köpkraft, i köpkraft var lika med 1 plus tillväxten i pengar. Vi kan kalla den för R-nom. Så det här ska då stå för den nominella tillväxten, den nominella räntan, delat på 1 plus inflationen. Okej, så vi kan väl pröva och se vad som händer. Hur mycket växer köpkraften med varje år om vi har en nominell ränta på 3% och en inflation på 2%? Jo, då kan vi kolla. Så vi kan kalla 1 plus tillväxt i köpkraft är lika med 1 plus räntan 3% delat på 1 plus inflationen på 2%. Och då blir det här 1,0098 om vi avrundar lite grann.
Och det betyder att tillväxten i köpkraften, så har vi en etta här och vi har en etta här, så att de tar ut varandra. Det vill säga tillväxten i köpkraft varje år. Den är 0,0098 eller 0,98%. Okej, och hur kan vi utnyttja det? Jo, vi vet hur mycket pengar eller hur mycket reala kronor vi behöver, alltså hur mycket köpkraft vi behöver. Och nu vet vi även hur mycket vår köpkraft växer varje år, så då kan vi räkna ut hur mycket köpkraft vi behöver sätta in dagens värde. Okej, så gör vi det på precis samma sätt, att vi beräknar nuvärdet är lika med slutvärdet på 150 000 kronor. Delat på 1 plus räntan, alltså vår tillväxt i köpkraften som var 0,98%. Så då är det 0,0098. Och så fick det sitta in i 3 år, så vi tar det upp till 3. Och det visar sig att det här blir också 145 673 kronor. Och det är alltså exakt samma som vi fick fram när vi räknade med nominella termer. Okej, det verkar lite märkligt. Nu räknar vi på helt olika saker, men det gör vi egentligen inte. I det här fallet så räknar vi ut hur mycket vår köpkraft växer för att få fram ett köpkraftsbelopp. Och i det andra fallet så kollar vi på hur mycket pengar behöver vi och räknade om det med hur mycket pengarna växer. Men i båda fallen så vill vi veta hur mycket pengar ska sätta in idag för att kunna köpa någonting om 3 år. Och det kan ju inte vara mer pengar för att jag räknar på det ena sättet eller mindre pengar för att räkna på andra sätt. Utan ska jag råda köpa den här resan så måste det vara samma belopp som jag sätter in på banken idag. Och åtminstone om de reala nominella termerna är samma idag. Och det är de. För att vi säger ju att det reala beloppet är jämförelsevis med något år. Och det reala beloppet som vi pratar om här, det är ju jämfört med dagens priser. Så att ett nominellt belopp på 150 000 idag motsvarar ett realt belopp på 150 000 idag. För det är ju dagens priser. Så när man tar allting till dagens värde, då spelar det liksom ingen roll om jag räknar med nominella belopp och nominella räntor. Eller om jag räknar med reala belopp och tillväxt, eller köpkraftstillväxträntor. Vi kommer kalla den för realränta alldeles strax. Men poängen är i alla fall att det spelar liksom ingen roll om det är nominella belopp med nominella räntor eller reala belopp med reala räntor. Bara man håller sig till det ena eller andra. Och för att då ha ett samband mellan de här två så har vi den här formen. Så att man tar att säga att 1 plus den nominella räntan eller 1 plus tillväxten i pengarna är lika med 1 plus tillväxten i köpkraften gånger 1 plus inflationen. Och om jag skriver om den här lite så kan vi se att om vi tar här att 1 plus är nom är lika med 1 plus är real. Så att det här är då den nominella räntan. Det här är den reala räntan eller tillväxten i köpkraft som vi har pratat om hittills. Och i står för inflationen. Så tar jag 1 plus r num är lika med 1 plus r real gånger 1 plus inflationen. Då kan vi dela båda sidorna med 1 plus inflationen. Okej, varför gör jag det? Jo, då blir det så fint så att de här två stryks mot varandra. Och så kommer det stå att på högersidan så har vi 1 plus r real. Och det är lika med 1 plus den nominella räntan. Delat på 1 plus inflationen. Och det här, det var ju samma sak som stod förut när vi sa tillväxten i priset. Och det här uppe, det är tillväxten i pengarna. Så att här på vänstersidan så har vi den formen vi hade redan från början. Nämligen 1 plus tillväxten i köpkraft. Så tillväxten i köpkraft kallar vi för den reala räntan. Okej, vi fortsätter med det här exemplet med resan runt jorden. Nu ska vi även ta in skatten. För skatten kommer nämligen komplicera det hela lite. Okej, hur ska man då göra här? Jo, vi ska nu resa runt jorden om 3 år. Det är fortfarande 3 år även om år saknas. Idag kostar resan 150 000. Det är samma inflation, det är samma ränta. Men nu tar vi med en liten bit som är att vi ska betala 30% i skatt. Okej, hur mycket behöver vi då sätta in idag? Nu kommer förmodligen förändras lite. Och hur det förändras, det har att göra med hur vi betalar skatt på räntor i Sverige. För det är nämligen så att om banken betalar oss 3% i ränta, då är det en nominell ränta, en nominell utbetalning. Och det är den betalningen som vi sedan beskattas på. Så att betalar de 3%, då kommer 30% av det att gå in till staten i form av skatt. Okej, så då tittar vi återigen om man räknar med nominella termer. Så kostnaden idag
Den var 150 000, vi har en ränta på 3%, en inflation på 2% och en skatt på 30%. Okej. Återigen så handlar det om att vi ska åka om 3 år. Och vi vet ju hur mycket det är som vi ska betala. Det räknade ut förut. Så att om 3 år så måste vi betala i nominella termer, alltså hur mycket vi faktiskt behöver punga ut, är 159 812 kronor. Nej, förlåt. 181,2 är det. Sådär. Hur mycket växer då pengarna med? Jo, varje år så får vi en ränta på 3%. Men den räntan kommer vi beskattas på, så att vi får inte riktigt 3%. Och då kan man kalla det för RNOM-ESK, som då står för den nominella räntan efter skatt. Det kommer vara den nominella räntan före skatt. Gånger det som staten tar. Så att vi får kvar 70% i det här fallet när skatten är 30%. Så den räntan vi faktiskt får ut, som vi kallar för NOM-ESK, en nominell ränta efter skatt, det är den nominella räntan före skatt som var 3%. Gånger 1 minus skattesatsen, som i det här fallet var 0,3. Och det betyder att varje år så kommer våra pengar att växa med 0,021 eller 2,1%. Okej, men då kan vi göra precis samma beräkning som vi gjorde nyss. Vi vet hur mycket pengarna växer med. Vi vet hur mycket pengar vi måste ha om 3 år. Alltså kan vi räkna ut nuvärdet, hur mycket behöver vi sätta in. Okej, så nuvärdet blir då 159 181,2. Delat med 1 plus räntan som vi faktiskt får. Vi bryr oss inte så mycket om de pengar som går till staten, utan vi är bara intresserade av vad vi får ut. Så tar vi det upphöjt i 3. Och kommer då fram till att vi behöver sätta in 149 560 kronor. Och nu ser vi att det är ett högre belopp vi måste sätta in, eftersom en del av våra räntebetalningar går till skatt. Men det är fortfarande lägre än vad den kostar idag. Och det beror ju på att räntan efter skatt är 2,1%. Det är fortfarande lite högre än inflationen, inte så mycket. Så att ett högre belopp när vi tar hänsyn till skatten, men fortfarande mindre än vad det kostar idag. Okej, okay. Man skulle kunna räkna på det här med reala termer också. Så att vi vet vad det ska kosta, och vi skulle kunna räkna ut hur mycket den reala räntan efter skatt blir. Men jag tänker att det här får bli en övning för er att göra hemma. Svaret kommer, precis som tidigare, att bli samma när vi räknar med reala termer eller reala räntor efter skatt som när vi räknade med nominella räntor efter skatt. Så att ni vet svaret från föregående uppgift, men ni får själva försöka lösa den. Jag kan dock ge er sambandet i termer av formler, så som det ser ut i ett formelblad. Så att vi har att den nominella räntan efter skatt, det är vad som vi visar. Vi tar den nominella räntan före skatt gånger 1 minus skattesatsen. Och för att sen få det till en real ränta. Okej, okay, vi hade nyss den här formen att den vanliga nominella räntan före skatt var lika med 1 plus den reala räntan före skatt gånger 1 plus inflationen. Okej, okay, då kanske man tänker sig, ja men det borde väl vara samma sak, bara det med att man tar det efter skatt istället. Ja, det är precis så enkelt. Så är det efter skatt, då stoppar man in den nominella räntan efter skatt istället och den reala räntan efter skatt. Det är inte så mycket svårare än så. Okej, nu ska vi bara ta ett litet exempel på hur skatten påverkar den avkastning man faktiskt får ut. Vad som är bäst och vad som är sämst för oss som investerare. Så att om ni bara ägnar 5 sekunder åt att fundera på vilken av de här 2 investeringarna är bäst att genomföra. Den ena, investering 1, där får man 10% i avkastning varje år i nominella termer. Men det är också 10% inflation i den ekonomin. Och i investering 2, då är det en ekonomi där vi bara får 1% avkastning och när inflationen är 3%. Så om ni minns det här första exemplet med löneförhöjningen, så såg vi att ju högre inflationen var relativt sett vår ökning eller vår avkastning, desto sämre var det för oss. Så att vi kan direkt se att investering 2 är ju dålig. Där har vi en högre inflation än vår avkastning, så att den reala avkastningen måste vara negativ. Här är det inte riktigt lika självklart. Avkastningen är samma som inflationen, så att det kanske väger ut varandra, vem vet. Ja. Det kommer inte vara riktigt så enkelt. Kom ihåg att man betalar skatt på den nominella avkastningen, den nominella räntan, inte på den reala. Okej, okay. Så att
För att få fram den reala räntan efter skatt, då behöver vi först få fram den nominella räntan efter skatt. Okej, då måste vi helt enkelt ha en skattesats här. Den hade vi glömt skriva dit. Så vi kan säga att det är 30% skatt. Okej, i investering 1, vad kommer den reala räntan efter skatt bli? Jo, vi får börja med vad vi kan kalla för ekvation 1. Och så får det vara ekvation 2. Så vi börjar med ettan. Då ska vi räkna ut den nominella räntan efter skatt. Då tar vi den nominella räntan före skatt som vi har där. Den är 10%. Gånger 1 minus skattesatsen på 30%. Och den blir då 0,07 eller 7%. Okej. För att få fram den reala räntan efter skatt så använder vi ekvation 2 här. Och då vet vi inflationen och vi vet den nominella räntan efter skatt. Det enda vi inte vet är den reala räntan efter skatt. Okej. Så då börjar vi stoppa in vad vi vet. Vi vet den nominella räntan efter skatt. Den hade vi här. Den är 0,07. Vi vet inte den reala räntan efter skatt. Det är den vi ska räkna ut. Men vi vet inflationen. Den är 10%. Återigen, för att få bort den här termen här så delar vi på inflationen. På båda sidorna. Och då kommer de här få ta ut varandra. Och så fortsätter jag här uppe nu för att jag inte har så mycket plats. Så 1 plus den reala räntan efter skatt är lika med 0,9727. Och vi har ju en etta här uppe. Så att för att få fram vad den reala räntan efter skatt är så måste vi ta minus 1 på båda sidorna. Så då har vi att den reala räntan efter skatt är lika med 0,9727 minus 1. Vilket faktiskt är minus 0,237. 0,0. Det är 0,0237 eller minus 2,37%. Så det här är alltså alternativ 1. Det är att vi får en negativ realränta efter skatt på minus 2,37%. Okej. Då kan vi kolla på alternativ 2. Om vi har samma formler här. Så att vi måste börja med att räkna ut den nominella räntan efter skatt. Då hade vi den nominella räntan före skatt som var 0,01 gånger skattesatsen 30% även här. Gånger 1 minus skatten på 0,3. Det är alltså vi har bara använt den här formen. Och det här är då 0,007 och det är alltså den nominella räntan efter skatt. Sen använder vi den här formen och stoppar in vad vi vet. Så vi vet den nominella räntan efter skatt. 0,007 gånger, är lika med 1 plus den reala räntan efter skatt. Gånger inflationen 1 plus 0,10. Återigen, vi tar och delar med 1 plus inflationen på båda sidorna. Och då får vi att 1 plus den reala räntan efter skatt är lika med, inflationen är faktiskt inte 10% i det här fallet, det var ju förra exemplet. Nu har vi en inflation på 3%, det är det som står här. Så vi delar på inflationen som är 3%. Så på andra sidan så har vi 1 plus 0,007, det är alltså den nominella räntan efter skatt härifrån. Och så delar vi med 1 plus inflationen på 3%. Och gör vi det? Då får vi fram att 1 plus den reala räntan efter skatt är 0,9777. Om vi avrundar till 3 decimaler så är det ungefär. Okej, återigen, vi måste ta minus 1 på båda sidorna. Så vi får fram att den reala räntan efter skatt är 0,9777 minus 1. Som då är minus 0,0223 eller minus 2,23%. Okej,
Och nu kan vi jämföra de här två investeringarna. Så att den förra, den var minus 2,37. Det hade vi här. Och den här var minus 2,23. Så båda är dåliga investeringar. Men om vi nu absolut måste göra den ena, så var faktiskt den där vi redan från början visste att avkastningen var lägre än inflationen var den bättre eller den minst dåliga. Och det handlar om att vi betalar skatt på den nominella avkastningen och inte på den reala. Så länge det är så vill vi förmodligen hellre ha en ekonomi med ganska låg inflation än en ekonomi med ganska hög inflation. Okej, vi avslutar med ett tentaexempel. Här har vi då att den reala räntan före skatt antas vara 6% och inflationen beräknas till 1,4%. Om skattesatsen är 30%, hur hög är den reala räntan efter skatt? Okej, så vi har en real ränta före skatt på 6%, en inflation på 1,4 och en skatt på 30. Så då måste vi alltså gå via tre ekvationer. Kan jag kalla för första, det var att 1 plus den nominella räntan är lika med 1 plus den reala räntan gånger 1 plus inflationen. Det är det första steget. Det andra steget är att man får den nominella räntan efter skatt genom att man tar den nominella räntan före skatt gånger 1 minus skatten. Och steg 3 är sen att man använder samma som ettan fast med efterskatt istället. Den nominella räntan efter skatt är lika med 1 plus den reala räntan efter skatt gånger 1 plus inflationen. Så vi börjar med ettan för att få fram. Vi måste alltså få fram den nominella räntan efter skatt här för att kunna räkna ut den reala räntan efter skatt. För att få fram den nominella räntan efter skatt behöver vi den nominella räntan före skatt. Och för att få fram den nominella räntan före skatt så utgår vi från ekvation 1. Så 1 plus den nominella räntan efter skatt är 1 plus den reala räntan som vi hade här. Gånger 1 plus inflationen och inflationen hade vi given. 1 plus 0,014. Och då får vi fram att 1 plus den nominella räntan före skatt är 1,07484. Vi har en etta här, vi har en etta här. Det betyder att den nominella räntan före skatt är 0,07484 eller 7,484%. Okej, då kan vi använda tvåan för att få fram den nominella räntan efter skatt. Och då tar vi alltså den nominella räntan före skatt gånger 1 minus skatten på 30%. Och då får vi fram ränta på 0,052388. Så det här är alltså den nominella räntan efter skatt. Okej, och det kan vi slutligen stoppa in i trean. Och nu kommer jag direkt här. Vi vet ju, det har vi gjort innan, att vi ska dela på 1 plus inflationen. Så att jag gör det steget direkt. Då tar vi 1 plus den nominella räntan efter skatt som var 0,052388. Delat med 1 plus inflationen som då är 1 plus 0,014. Och det här blir då 1,037858. Och det är alltså lika med 1 plus den reala räntan efter skatt. Och återigen, vi har en etta här och vi har en etta här. Så att om vi tar det högst upp så ser vi att den reala räntan efter skatt är 0,037858. Om vi avrundar lite grann så blir det här 3,79% som alltså är den reala räntan efter skatt. Och då har vi löst det tentaexemplet. Så det handlar bara om att man ska lära sig att kombinera de här tre formerna och göra dem i rätt ordning. Beroende på vad det är man vet och vad man vill veta. Så, för att sammanfatta lite.
Reala belopp motsvarar köpkraft och de utgår alltid från något års prisindex. Så att jag kan till exempel prata från idag. Om vi utgår från idag och tittar på hur mycket pengar eller hur mycket jag kan köpa för 150 000 idag. Då kan ett realt belopp på 150 000 om 5 år vara ett belopp som motsvarar så mycket pengar så att jag kan köpa lika mycket som 150 000 kan idag. Som sagt, uttrycks i förhållande till något års pengarvärde. Nominella belopp motsvarar istället en mängd pengar. Om min utlandsresa kostar 180 000 om 3 år, då är det nominella beloppet 180 000. Men vad det motsvarar i köpkraft idag, det vet vi inte. Där pratar vi bara om det nominella beloppet. Det viktiga när man räknar med det här, vi såg att det inte spelar så stor roll om vi räknade med reala belopp eller med nominella belopp. Men det viktiga är att om vi använder reala belopp, då måste vi använda den reala räntan. Alltid. Så att reala belopp, realränta. Och samma sak, har vi nominella belopp så måste vi ha den nominella räntan. Vi kan inte hålla på att mixa realt och nominellt, så det funkar inte. Okej. Det var allting för den här räntefilmen. I nästa, där ni får träffa Anders, så kommer han prata om enkla och effektiva räntor och hur det spelar roll med ränta på ränta-effekten. Tack för mig!